Oh. Jag har en boll här så jag kan kasta på. Mili, ingen range. Milo fryser, Milo mage. Bunch windows, bring southwest, south east. Okej, okay, kom igen, TS Olle. Han är frist. Jajamensan, TS Olle för fan. Skid, homeboy, yes. What? We got that nice guy. Nice class. Varför börjar jag med mer range? Så står han med VLS, jävla slaktan. Så tällar han. Vi har varför TP'ar vi inte? Va? Nu står jag kommer vi se, kommer vi med mig? Jag har TP'at 3 stycken. Ja. Bellman, förlåt. Jag menade inte det. Eller? Vad fan, du sköt ju med fel style. Hade du range up? Vem skjuter ni på? Psycho. Psycho. Folk. Psychoton. Psycho, bra. Någon som vet vem det är som heter Nicke på RS, Kriko? Vänta, jag står här. Där, Ruby Fox. Jag tror att det kan rugga istället. Han där. Oh, nu är det DC. Nej, det var inte mitt loot. Nej, det var en kille till. Ja, DC är jag ju. Vad gjorde du? Åh, jag orkar inte slå. Kolla på lootfilen. Godnatt, grabbar. Jag vet inte fan vad nu. Det kommer ju vara omöjligt att inte höga klicka. Ah, folk! Här! Folk! Va? Folk! Hallå, jag kan inte trycka. Jag vågar inte höga klicka när ni rushar fram sådär. Och jag fick loot! Det var ingen klicka inte. Nej, men så högklicka på looten, vad fan! Jävla skit! Jag högklickar inte, jag har inte gjort den. Oh my god! Jag ska kolla vad som låg där borta när lootpilen precis kom upp. Vad fick ni, va? Vad låg på backen, va? Ja, det jag säger. Jag vet inte. Det ligger någon scrolls här, Titan Constitution scroll. Man måste ju ta upp dem och droppa dem igen för att kunna komma åt det som ligger under. Amulet of Strength. Okej, nu jävla när högklicka. Ah, DC! Oh shit. Fan, jag DC också. Det här är bästa PK:t någonsin. Ja. Din morsa bara, vi ska köpa möbler. Du bara, jag åker till Barbarian Village. Alltså, Olle måste ha bästa rag gear hittills. Jag ser inte. Vi är wet om... Och sen den där hatten är bara bra stats typ. Ska jag gå upp eller? Känns ensamt här nere. Är telefonen... Jan har varit där. Ja, där dog jag. Bank! Jan dog ju på one hit. Silligover. Få TV på Silligover note. Silligover. Oh fucking hell. Kolla east. All the way east. Åh, oh, Louise. Alltså, fan, skämtar du vad dött det är, eller? Jag står och väntar den här världen. Det vill man göra när man pekar. Ska vi svamma klen? Alexander dör. Oh, team, brorsa! Team! D.A.D. D.A.D.O.S. RIP. Good fight, rapier. Team. Jag laggar thunder. Good fight, rapier. Jag laggar fast. Mouset. Finns det någon major? Okej, Ethan Mouset. Okej, jag är fan. Vart är Kevin? Revs. Ethan. Okej, kolla på Pro Black i Guthix. Pro Black. Pro Black. Finns det någon i banken? Pro Black. Major range. Okej, han är där. Look east. Frogs for... Ja. Och Hellhound. Finally, come on. Jag är på. Den här är för tack och killen är frusen. Pile me, kom igen. Kolla T-spam. T-spam precis vid pile me. Håll ett upp här med Christos. Pile me, kom igen allihopa. Kan den nere? Ja. Vad har vi i? Den här. Key hero. Spring west. Freeze. Han spammar själv. Key hero, har spear. Han är one hit. Han tankar. Men snart kommer double enchant. Ja, han är nere. Jag vet inte om beastar på Zerg, sen han Zerg i Darko, han är
Han är norp nu. Han men fan är ett. Vem är T.S. Christo? Det är Styler. Holket, Holket. Jaha, jag har one hit han typ. Vad är namnet? Men har vi file? Har vi file? Har vi file? Vi är till Frogs for JP, Frogs for JP. Frogs for JP. Anders, Frogs for JP. Southwest, Frogs for JP. Precis, Eastern Hallet. Frogs for JP, Frogs for JP. Okej, akta, akta Wiz, akta Wiz. Mage spray, mage spray, mage spray. Där har vi. Okej, kolla på Ethan Moused. Ethan Moused. One step north. Ethan Moused. Ethan Moused. Moused. Level 122. Level 122. Ethan Moused. Ethan Moused. Ethan Moused. Ethan Moused. Okej, kolla all the way north. All the way north för Foreskin Taco. Foreskin Taco. Foreskin Taco. Foreskin Taco. Foreskin Taco. Friday, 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 Friday. Okej, ta en annan, ta en annan. Ta den andra Friday, Friday. West, west, west. Hela vägen west. Hela vägen west. Teva igen. Bra! Han är tebbad. Då tar vi den här killen. Skiter de andra, Bully. Eller, ja. Men vi... Fortsätt på den här Freaky Friday. Ja. Han springer south. Litcher run. Ner på de prayersna. Ölig kör allting. Nä, helvete. Splasha bara. Han dog. Han dog. Vem